Idag kommer en riktigt grym entreprenörsvlogg. Jag kommer dra mina absolut bästa entreprenörstips. Men nu innan så ska jag träffa en riktig musiklegend, Niklas Strömstedt, som bland annat gjort en av mina favoritlåtar. Alltså det är Triad, Tänd ett ljus. Den där pom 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 pom. Tänd ett ljus och låt det brinna. Och ett gäng andra låter, bland annat den VM-låten. När vi gräver guld i USA. Men efter intervju med honom så kommer jag komma med grymma entreprenörstips. Och prenumerera gärna på den här kanalen. Och subscribe, prenumerera och likea, det måste ni göra. Men nu hoppar vi in till Niklas Strömstedt. Tjena. Strålande. Kul. Snabbt och rakt. Vad är det som jag skulle du säga att man... lyckas med någonting till skillnad från att man inte lyckas med något? Vad är det som krävs? Lust, tror jag. Det är nog det som det behövs mest av. Lust och vilja. Att man tycker att det man håller på med är det roligaste man kan göra. Och att det blir som ett slags behov att... Ja, men just då när det gäller att hålla på med musik, att det finns ett behov av att spela och sjunga och skriva och uttrycka sig på det sättet. Och sen är det ju, ja, men det är hårt jobb också. Eller hårt, alltså det är inte bara att sätta sig ner och skriva en låt, utan det tar en stund innan man hittar den där låten. Så, men jag skulle säga att lust är den viktigaste ingrediensen. Och sen för att lyckas, alltså, det är ju himla svårt att lyckas i musikbranschen, och det vet man ju inte om. De håller på med det bara två, men vad är egentligen att lyckas? Lyckas, det handlar om timing och tur och träffa rätt människor och hamna i rätt sammanhang. Fast det känns ju ändå som att, som vi kommer komma in på, alltså, du har ju lyckats så extremt många gånger. Alltså det är inte bara en one hit wonder. Det har ju varit låt på låt på låt på låt på låt. Mm. Men jag har haft ganska tur ganska mycket i sådana fall. Ja, det är väl som Stenmark sa. Ju mer jag håller på, ju mer tur har jag. Ja. Nej, men jag hade ju privilegiet att börja i musikbranschen i en tid som var väldigt, väldigt olik den tiden som är nu. Jag hamnade på ett skivbolag som trodde på mig. Jag fick göra två LP-skivor som det hette då i början av 80-talet. Ingen av dem gick särskilt bra, men de trodde på mig i alla fall. Men kunde du livnära dig på dem? Inte på de skivorna, men jag kunde ju livnära mig på musiken, för jag spelade ju med andra. Jag spelade ju med en kille som heter Lasse Lindbom väldigt mycket, och jag spelade med Ulf Lundell en hel del, liksom som kompmusiker. Så att jag har ju levt på musiken sedan 1979. Men var det DJ också? Ja, var DJ tidigare. Jag slutade nog precis i början av 1980 och spela skivor. Och det tog ju också för mig ganska lång tid att hitta vad jag ville göra för något. Vad jag var bra på och acceptera vad jag inte var bra på. För när i alla fall när jag började skriva låtar och spela och spela in och så där, jag ville ju också vara liksom Rolling Stones och Bruce Springsteen och så där. Tack så mycket. Jäkla kul att få med. Han har inte varit med i så många poddar överhuvudtaget. Så då valde han Framgångspodden. Han är ju en riktig musikligan. Så kul. Jag är så jäkla hungrig alltså. Vegan. Det första tipset jag tänkte berätta är en liten historia som jag har gjort. Man ska verkligen ha en jättebra presentation. På att ha en bra presentation på det företaget man ska driva, det kan leda till extremt mycket. Jag träffade bland annat grundaren till Lendify. De har nu tagit in, jag vet inte, kanske 10-15 miljoner kronor på en värdering på 60 miljoner bara på presentation. Jag tog in runt 20 miljoner kronor bara baserat på en PowerPoint-presentation och mina visioner. För mycket av det här när man startar bolag, det är att man har ingenting. Man har kanske team, man har kanske en idé, man kanske har byggt någon hemsida eller vad det nu än är. Men man har stora, stora visioner. Och hur är det då jag brukar göra? Jo, jag brukar göra så här. Först så skriver jag ner det jag ska göra på ett papper. Alltså att det här
syftet ska det här företaget innehålla. Det här problemet löser det här företaget idag. Och sen skriver jag ner om så här, vad är nästa steg? Vad är det här företaget verkligen ska göra för någonting? Efter det så gör jag det till en PowerPoint-presentation. Och skriver ner, vi säger att jag ska bygga en hemsida eller bygga en app. Då kanske jag tar andra appar och tar en köpknapp. Jag tar något från kanske Nelly.se om det är en webbsida. Och sen bara gör jag en PowerPoint-presentation. Skriver lite grann vad det gör. Och sen så tar jag bilder runt om. Efter det lämnar jag till någon som är väldigt duktig på grafisk design. Exempelvis någon AD. Betalar den 5-10 000 kronor. Och bara vips så har jag en skitsnygg presentation på 5-8 sidor. Som är så här jättesnygg. Och då kan jag börja träffa kanske andra som jag var med i mitt team. Jag kanske kan träffa banken. Jag kan träffa investerare. Jag tog sagt in runt 20 miljoner kronor i ett av mina bolag. Det är många som bara gå runt på en PowerPoint-presentation. Så att ha en snygg presentation, det är mitt första tips. Satsa 5-10 000 kronor och lite tid. Det kommer bli superbra. Tips nummer två, det är att du varje dag ska göra någonting för att komma närmare det här målet. Det här företaget eller vad det nu än är för någonting. Gör någonting varje dag. Ring ett telefonsamtal. Googla fram någon info du behöver. Skriv någonting i ett ark. Ta ett möte, träffa en investerare, ring en investerare, kolla upp en investerare. Gör någonting varje dag. Och sen också att du behöver inte veta slutdestinationen. Du behöver bara veta vad som är nästa steg. Så att du kanske inte vet, du kanske vet att du ska bygga den här appen, att den ska revolutionera klädindustrin. Nej, men då kan du börja med att veta, vad är första steget idag? Nej, men jag behöver hitta en utvecklare. Och vad är nästa steg? Vad är nästa steg? Vad är nästa steg? Så att ta bara enbart nästa steg, men du behöver inte veta hur du ska ta det till det långsiktiga. Jag gör så här också, att det finns några som gör grymma presentationer, är superduktiga på det, som heter Made by Media, som jag använder mig mycket av. Jag lägger en länk till dem här nedan, så om du har en företagsidé, du har gjort mycket om, du behöver en grym presentation, då är det bara att höra av till dem nedan. Nu har jag kommit hem och jag och Vargen har precis lagt Elvis nu, jag badar med honom och nu ska vi podda Sånt i livet-podden. Varför är Sånt i livet-podden så bra podd, Vargen? För att det är världens bästa podd. Vi är ju så himla bra bara. Det är så roligt content. Vi var jätteroliga. Alltså vi döpte ett avsnitt precis. Vi hade lite ångest över det. Men vi döpte det till, vad döpte vi till? Du får säga 40 cm svart dildo. Ja, det är bara för att vi pratar om det. Men det avsnittet blev ett av de bästa avsnitten. Så att in och lyssna på det. Det är det senaste. 40 cm svart dildo. Aha. Nu har vi precis spelat klart Sånt i livet-podden. Och jag tänkte hoppa in på ett till entreprenörstips. Och det är att det du gör bara saker som du tycker är väldigt, väldigt kul. Du tycker det är roligt och har stor passion för. De sakerna som jag har gjort som jag tyckte varit väldigt, väldigt kul. Det har gått bra. Och det som jag inte tyckte varit kul, det har gått dåligt. Alltså man ska kunna vakna upp på natten och känna så här, wow, när jag fått den här fantastiska idén. Nu ska jag förbättra det här ännu mer och inte känna att det är ett 9-5 jobb. Man måste ha stor passion för det. Så att kort och gott, känn hell yeah för det du sysslar med. Då kommer det gå bra. Och ett sista entreprenörstips, och det är att ta alltid hand om dig själv. Låt aldrig jobbet gå ut över vare sig att man typ glömmer käka lunch, käka frukost eller att det tar ut tid på sömnen, för då kommer det inte heller gå bra. Så att sätt dig alltid i första skedet så att du mår bra, för då kommer du också lyckas väldigt bra. Ha det jättebra, hoppas ni gillade det här. Om det är så att ni vill att jag ska prata om mer ämnen, skriv det här nere. Sen får ni supergärna som sagt prenumerera på kanalen och tryck tumme upp om ni gillar det. Ha det bäst.